Till kökets inredning finns två koncept att välja på. I Mirandas koncept finns en bänkskiva i vacker marmor. Köksluckan är Marbodals lindö i färgen lin och till det kromade handtag och knoppar. Stänkskyddet blir en lingrön pärlspång och ger en enhetlig och mjuk känsla. I standardkonceptet ingår Marbodals lucka Fagerö i färgen sand med tidstypiska beslag till både skåp och lådor. Det blir en vit bänkskiva i slitstark marmorkomposit och på golven ligger en fiskbensparkett i ek. Oavsett vilket koncept du väljer kommer köken ha detaljer som porslinsho, vitvaror från Smeg och en vacker dekorlist över köksskåpen. Både vårt och Mirandas koncept präglas av hållbarhet och färgpaletten går i 1920-talets varma, neutrala toner.